Men precis, ja. Idag är det faktiskt exakt en vecka kvar till julafton. Mm. Och jag vet inte hur det är med dig, men jag har väl kanske inte planerat att ska stå på julbordet riktigt än. Ja, vi har nog börjat. Ja, vi ska ha hemma hos mig. Ska vi vara. Ni är så uppstyrda. Ja, men det får bli det. Om man ska ta med sig lite grejer. Så att ja, men jag då som inte är ute i så god tid. Det är ju tack och lov då att Sebastian har tagit plats här. För du ska nämligen ge oss tips på det veganska julbordet. Ja. Det tycker jag låter spännande. Ja, eller hur? Mm. Och då tror jag att det kan vara på sin plats att förklara. Vad är ett veganskt julbord jämfört med ett vegetariskt julbord? I folkmun är vegetariskt, då kan man använda mejeriprodukter och ägg. Mm. Veganskt är helt utan animaliska produkter. Mm. Men egentligen så är det lacto-ovo som vi ska kalla det som är vegetariskt, om vi ska krångla till det lite. Men fortfarande så kallar vi vegetariskt för med smör och mjölk och grädde och ägg och sådär. Så att det får vara plats där. Men nu har jag gjort en liten julbuffé utan. Men det är helt underbart. Berätta, vad är det du ska göra här idag? Jag håller på att göra en liten bönbollar som ska vara lite som köttbullar. Där jag har förstekt några där. Mm. Så jag har gjort en liten smet på bönor som jag har lagt i blöt i 24 timmar. Kidneybönor och svarta bönor. Och sen ska jag, har jag mixat det utanför sändningen där för att det lät för jäkligt. Och sen ska det vara lite senap och lite sådana där goa grejer som det ska vara. Jag river lite rödbetor också för att få lite fin färg på dem. Ah, okej. Okay. Så att jag rör ner det så här och så jag kryddar det precis som en vanliga köttbullar hade gjort. Mm. Fast jag använder då ingen grädde eller något. Men sånt. Hur får du det då hålla ihop då? För jag tänkte när man gör köttbullar och så här så är ju äggen rätt bra ingrediens och skåpmjöl eller vad det är för något. Ja. Hur gör du men bönorna har ett jättefin stärkelse i sig själva. Okay. Det här är precis samma variant som när man gör en falafel. Då blötlägger man kikärtor i ett dygn och sen så mixar man dem torra så att säga. Och det är precis vad jag har gjort här. Det går att göra med vilken böna som helst. Mm. Och det funkar jättebra. För att det ska binda ihop lite extra och vi ska bli lite så studsigt så har jag i havremjöl. Man kan också ha kikärtsmjöl. Mm. Det blir också väldigt bra. Och så sitter det ihop så här. Det ser ju så vansinnigt gott ut. Men du, julskinka, du förstår att det inte finns vare sig på ett vegetariskt eller veganskt. Men någon form av substitut då? Ja, och det här ser ju ut som att det är det närmaste vi kan komma. Berätta, vad är det? Det här är en seitan heter det. Mm. Och det är ett glutenmjöl. Så där har man tagit bort all stärkelse från vetemjölet och tvättat bort det. Och sen så har man bara glutenet. Och sen så har jag kokat lite rotselleri, lite morot, lite lök. Och sen så har jag mixat det slätt och sen har jag blandat med den här seitanpulvret. Och sen så har jag bakat den här som en limpa, fast utan jäst. Och sen så har jag kokat den i en skinklag då, fast utan några animaliska i en timme. Och sen så har jag fått svalna över natten. Det är ju supersmart. Jag kan meddela att den här lilla jordgubben, tänkte jag säga, det är inte alls. Köttbullen, eller veganbullen, var jättegod. Ja, okay. Sen gör vi lite vegansk sill, eller vad vi ska kalla en variant på det. Det är lite aubergine och zucchini som jag har... Som blir så här fint sen? Nej, det där är en pastej som vi också ska göra på linser. Ja. Ah, okej, okay, sorry. Så det här är egentligen bara blancherad aubergine och zucchini. Och så har jag gjort en vanlig senapsås. Alltså jag har inte haft något ägg i den utan bara olja och senap och lite sirap och lite vinäger för att få det gött. Mm. Och det funkar och det håller ihop precis lika bra. Oftast det här med ägg, jag har inte riktigt, det behövs inte alltid. Nej. Utan det håller ihop jättebra ändå. Och du kommer få precis samma känsla. Och ungefär samma tuggmotstånd. Mm. Ska man göra det alltså, nära inpå eller kan man göra det någon dag innan? Eller så? Fördelen med grönsaker är att de behöver inte lika lång tid som kött eller fisk för att marinera. Så det här kan du göra några timmar innan. Jag tycker det är gott om smakerna får vila ihop så att säga. Ja. Det blir jättebra. Och på den här skinkan då tänker man att man gör en exakt samma glasering här. Eller? Grillering. Grillering heter det. Men man använder inga ägg här heller, utan det är bara sirap, lite sötstark senap lite, och sen lite ströbröd ovanpå. Det finns ju uppenbarligen en massa goda alternativ, men kan det vara så att vi är lite traditionella när det kommer till julmat, va? Ja, vi vet ju inte hur vi ska göra. Nej. Det här är ganska nytt för alla. Och jag får ju oftast mycket frågor där de säger, vad ska jag laga till mina barn? De har blivit veganer. Mm. Vad ska jag hitta på? Så att det finns ju ett stor efterfrågan på sån här mat. Ja. Och vill man inte... och är intresserad så är det som du säger, det finns mycket. Då får man leta runt lite. Eller titta på Nyhetsmorgon, för du kommer ju tillbaka lite senare. Ja, och alla recept finns ju nu på köket.se, så det är bara att gå in och kolla. Perfekt. Och sen så ska vi smaka när vi kommer tillbaka nästa gång. Det känns passande tycker jag. För verkligen. Blir väldigt hungrig, kan jag säga. Prata mer om vad det är du har gjort till det veganska julbordet. Tack så länge, Sebastian. Vad kul att... Ja, det är väldigt roligt att ha dig här.
Här i vårt kök så är du, Sebastian, och det är vi glada för. Det är veganskt julbord på menyn. Ja. Om man nu missade dig innan för en halvtimme sedan ungefär, kan du bara kort förklara skillnaden på veganskt och vegetariskt julbord? Det veganska innehåller inga animaler, alltså inga djur överhuvudtaget. Vegetariskt brukar man kunna ha ägg och smör och grädde och sånt där. Typ. Ja. Det kan man väl säga, minst sagt rätt i tiden så här. Ja, definitivt. Och om man då vill minska ner på köttet. Men vad ska man tänka på då när det kommer till att om man vill laga veganskt? Ja, vad ska man tänka på? Att inte använda kött såklart. Men jag tycker att man oftast blir lite... Det är oftast texturer som man saknar i kött. Mm. Så det måste man tänka på att man ersätter med någonting annat. Mm. Jag brukar gilla att ha mycket krispigt då istället. För att man saknar det här lite sega, tuggiga. Mm. Får man ersätta det mot någonting annat? Så att jag brukar ha många olika texturer. Här har jag till exempel lite krämigt, lite krispigt med så här kålchips. Lite tuggigt har jag med de här bönbollarna och sådär. Mm. Så att det är oftast det du får tänka på texturerna för att ersätta det. Men annars är det ju fantastiska smaker. Mm. Ja, verkligen. Vad är det du har gjort här denna morgon? Jag har gjort, apropå tuggigt, så har jag gjort en seitanskinka då, på ett glutenmjöl. Som jag har sjudit i en timme i ett skinkspad då, utan... Med bara grönsakerna då, kryddpeppar, lagerblad och sådär. Och sen så har vi grillerat den med senap, lite lönnsirap och ströbröd. Gott. Och det ska då vara som ett substitut för skinka, ja, kan man säga. Ja, precis. Nu borde kanske smaka. Definitivt. Vi visste inte när vi fick hugga in. Nej, men du kan prova här då. Men den kräver då lite förberedelse. Ja, också. Men det är som den vanliga skinkan. Ja, man kokar en dag innan. Och sen så... Ja. Jag har även gjort en, liksom en linspastej med tryffel och lite kalljohansvamp i. Också väldigt, väldigt gott. Och du har gjort en liten macka här med lite pressgurka på. Så det blir lite mer likt än sådär. Du kanske ska ha lite senap till den där, Jesper. Mm. Men du känner det. Den där är jätte... Nice, var jättegott. Eller hur? Men det är liksom... Låter jätteförvånad. Men det var... Jo, men folk blir förvånade. Men jag tror man inte... Och du har det här lilla tugga motståndet också. Ja. Och så det är mycket rotselleri, morot, lök i den där också. Och sen så har man använt det här glutenmjölet. Kalasgott. Men skulle du kunna byta ut skinka mot det här? Mm. Ja, det skulle jag nog kunna göra, faktiskt. Ja. Jag skulle det, för jag är inte så, så förtjust i skinkan. Jag ersätter den gärna med någonting. Men... Och här har vi liksom gjort en rödbetssallad, precis på samma sätt. Att jag har använt lite vegansk majonnäs istället för vanlig majonnäs. Lite nykokta rödbetor, lite rödkål också, lite rostad grönkål som är gott. De där bollarna vill jag gärna smaka. Ja, ja visst, det skulle jag göra. Härligt. Och det här var så, som en liten vackert det fat. Ja, eller hur? Ja, men det där kan man ju inte motstå på ett julbord, eller hur? Verkligen inte. Jättefint. Men, och det handlar väl också om att egentligen våga testa lite nytt och kanske inte vara så traditionell när det kommer till jul. Man måste nog läsa på lite, tror jag, med det veganska eller titta. Och det är bra att vi kommer här och visar saker. Och det finns ju massor med bra recept nu på köket.se. Mm. Men jag tror att en föreställning som finns om att laga veganskt är just att det är krångligt och svårt. Mm. Ja. Det tror folk, men jag tror att det är bara en vanlig sak. Man måste bara byta ut lite råvaror och sen så börja laga mat. Ja, vi är bara traditionella, vi är vana att steka på en köttbit. Mm. Men just det du säger, det här med textur och så, att man får lära sig sånt. Det kan ju ta ett tag att lära sig det. Ja, kanske, ja, precis. Liksom, men det handlar ju bara om att börja laga. Ja. Jag tror att, och det är det folk är lite rädda för. Supergott. Så, men nu kommer det massa bra kokböcker och tv-program om det här. Och, jag tror att det kommer bli en ändring. Om man till exempel vill göra den där... Jag kommer inte ens ihåg vad det var. Gluten, mjöl... Ja, seitan. Seitan, så var det. Ja. Var köper man det eller hur gör man det? Det här har jag köpt på en butik i Stockholm faktiskt. Och det går att beställa på nätet allting. Det är det som är så bra. Så speciellt torrvaror kan man ju beställa på nätet. Så den här kan man beställa på lite så olika veganska sidor. Mm. Även på... Ja, jag vill inte nämna några namn, men det finns massor med bra sajter som har såna här livsmedel som är veganska. Då. Ja. Men det här finns i Stockholms butiker, typ hälsokostaffärer. Det är jättebra. Ja. Jag är lite nyfiken på den där. Var det som ett substitut för en sillröra? Ja, precis. Vill du ha den på en macka eller vill du ha den? Men ta lite här så hinner vi. Den här smakar ju precis som sill. Och vad är det här då? Det är aubergine och zucchini som jag har förvält lite snabbt. Och sen så har jag gjort en senapsås på... Ja, senap och olja och lite vinäger bara. Det ser ju verkligen ut som en liten sillröra. Ja, men det smakar väldigt likt också. Jag älskar grönkål, ursäkta att jag nallar lite här. Ja, men det är svårt att låta bli. Men det här var verkligen, det smakar ju exakt. Ja, det där med lite kokt potatis så är man ju hemma. Mm. Och det ni kan göra då om ni blir sugna på Sebastians julmat så kan ni gå in på köket.se. Där finns hur ni går tillväga från A till Ö helt enkelt. Ja men exakt. Tack snälla Sebastian för att du kom hit och gav oss lite inspiration och god jul. Ja, god tack jul. Så mycket, tack så mycket. Ja. Underbart. Vi säger välkomna.